BioWinner blir just en winner tillsammans med Emilia Leo. Grattis. Tack så mycket. Såg det inte ut som att ni hade en bra uppgift på förhand idag? Jo, men det tyckte jag. Sen har hon varit ifrån ett tag så man vet ju aldrig om det fattas lite. Men nej, men hon var fint. Och hästarna trummar på verkligen för dagen. Jag vet att du har berättat, du har haft lite sjuka hästar. Hur skönt är det här när man får kvitto att det fungerar? Nej, men jätte. De har varit helt under isen i sommar så att det är jätteskönt att det flyter på igen. Och vi säger grattis och så får du skynda vidare till nästa. Du ska rida monté också. Tack så mycket. Säger vi till Emilia Leo som vinner tillsammans med egentränade Be a Winner.